För 4 år sedan hade ABF i Örebro län modet att bära vidare en tradition som länge varit en inspirerande och viktig del av Örebro läns litterära utbud. Örebro bokmässa. Monica Wahlgren var eldsjälen som låg bakom den allra första bokmässan i Örebro. Ambitionen var att lyfta fram länets många författare, berättare och poeter som lätt drunknade i det digra utbud som Bok och bibliotek Göteborg årligen arrangerar. Vi har tagit fasta på den traditionen. Många av bygdens och länets författare blir synliga och hörda även i 2014 års upplaga av bokmässan i Örebro. Och det sida vid sida med etablerade och rikskända författare. Dessutom är vi tillbaka i Medborgarhuset i de vackra lokaler där allt började 1997. På mässans scener och i föreläsningssalarna får vi möta såväl Örebro bokmässas egen rookie Elisabeth Aktius Rex som den 86-årige Jan Myrdal. Här blandas genrer och uttrycksformer. Här trängs lekfulla skildringar om livet i stort. Med arbetarförfattare som skildrar klassresor och samhällsmotsättningar. Vi möter författare och journalister som med pennan som vapen tampas med livsvillkoren i diktaturer som Vitryssland. Vi ger plats på scenen för det viktiga samtalet om hur det egentligen står till med antisemitism, islamofobi och antiziganism. Både historiskt och i dagens Sverige. Och vem vilka är egentligen som styr och ställer över vilka böcker alla läser just nu? På bokmässan i Örebro får alla själv börja skriva och träffa jourhavande manusdoktor om man vill. Och vem vet, kanske det leder till att du publicerar dig. Inom ramen för bokmässan arrangerar vi också en kulturarvskonferens där hedersgäster är EUD:s ordförande i Europa och kulturminister Lena Adelsohn Liljeroth. Här framträder artister som den finske och döve rapparen Seinmark tillsammans med Petter. Petter föreläser också för 2000 elever om sin dyslexi och om vägen till att erövra språket. På Olof Palmes torg arrangerades kanske Sveriges största bokbytardag i direkt anslutning till bokmässan. Det var gratis för såväl mässbesökare som förbipasserande. Här kunde vem som ville lämna in en bok och få en annan i utbyte. Förekom inga kontanter. De medverkande författarna uppmanades också ta del i det stora bokbytet. Och på torget såg vi skymten av såväl Björn Ranelid, Jan Guillou som Åsa Linderborg och Sara Lövestam. De och många, många andra gjorde årets Örebro bokmässa 2014 till en fantastisk upplevelse.